Han är med där. Bland namnen som ni kanske skymtade kan nämnas Hanna Lindblad, stjärnan från Stockholms uppsättningen av musikalen Singing in the Rain. Hon tar med sig några regndansare till Berwaldhallen. Komikern och sångerskan Maria Möller bär de hon har med sig på scen inom sig, så att säga. Helt säkert blir det en och annan klockren imitation. Och många, många fler är artisterna som tar plats framför Sveriges Radios symfoniorkester på lördag, 13-årsafton, klockan 21. Sång, musik och artisteri står också på programmet just nu. Evigt gröna örhängen i en skön, grön omgivning. För att nå The Central Park Theater i New York flyger vi in över Öresund. Vidare in över centrala Helsingborg. Där är medeltidsborgen kärnan. Och Olympia, Helsingborgs IFs hemmaplan. Inom grönområdet Fredriksdals friluftsmuseum, där ligger den, Central Park Theater, i vanliga fall Fredriksdalsteatern, som drivs av Eva Rydberg Nöjesproduktion. Varje kväll under sommaren 2007 fylldes salongen i väntan på den stora premiären som på ett handfast sätt påminner om bröderna Marx. Springtime in New York. Got you.
satt ju som en liten smäck, tycker jag. Ja, nej. Nu tycker jag att vi repeterar andra aktens final. Men ni kan behålla era scenkostymer på. Herr Braun, kan ni vara så vänlig och hämta min stol och min lilla loudspreader så att vi kan sätta igång. Nej, vänta lite. Var är vår stjärna, Miss Maggie Ritter? Vi kan inte börja utan Miss Ritter. Miss Ritter! Miss Ritter! Miss Ritter! Miss Ritter! Oj, förlåt. Ja. Här står jag och skriker och där står ni. Vi ska börja repetera finalen och där är ju ni så självklart lysande på sig. Jaha, nej, ja tack. Herr Braun, kan jag få ett tecken när ni är klara? Oh, där kom tecknet. Då säger jag så här. Silence, le final! Slutet gott, ja allting gott. Man lyser och glädjen kommer som ett skott. Livet är fantastiskt om man njuter av. Glöm inte hjärtat och le. Inga moln ger livet grått. För över oss lyser vi i himmels blått. Tack för allt det fina och det vackra som alla vi har fått. Underbart med spritter. Allting står i blommor i jord och bjuder upp till fest. Där står de gröna skogar där livet är som allt. Till slutet. Jag satt hos honom när han tog sitt sista andetag. Oh. Jag höll hans hand. Oh. Och jag höll honom i min famn. Oh. Ja, man kan säga att Hector bokstavligt talat dog i mina armar. Oh. Nu står jag här alldeles ensam i världen och har förlorat min älskade, älskade make. Och ni, mina kära, kära ungdomar. Ni har förlorat er teaterchef. Ja! Er älskade. Ja! Underbar! Ja! Stilige! Generöse! Generöse! Ja! Teaterchef! Jag kan knappt tro att det är sant. Stackars moster Pär. Ja, Conny lilla, vad ska jag ta mig till? Och hur ska det nu bli med allting? Men oroa dig inte för det nu, moster Pär. Och premiären! Stora premiären som vi skulle ha om en vecka. Ja, men det ordnar sig nog. Ja. Vad menar du? Det var... Skulle? Ja, du har rätt, Conny lilla. Jag ska inte oroa mig för såna världsliga saker. Ja, men menar du att det inte blir någon premiär? Nej, inte utan Hector. Nej, men det förstår du ju själv, Conny lilla. En teater utan en teaterchef, det är som ett... Fartyg. Ja, just det. Som ett fartyg utan kapten. Precis. Mm. The Central Park Theater driver nu herrelöst omkring på livets stormande ocean. Ja, moster. Conny, hä? Jag fick en idé. Ja, men jag känner ju en kapten. Nej, men gör du? Ja, visst, kapten Spoling. En mycket god vän till morbror Hector. Ja, visst, och han är rätt person att ta rodret på skutan. Ja, men du måste ju kontakta honom nu med detsamma. Ja, det måste jag. Nej, men det kan jag inte. Han är ju bortrest. Jag fick ett vykort från honom förra veckan från Övre Volta. Övre vad då? Ja, Volta. Det är något land i Afrika. Vad gör han i Afrika? Ja, du må tro. Han jagar tigrar. Tigrar? Det finns väl inga tigrar i Afrika? Inte? Men så skriver han här i alla fall. Ja, men du måste telegrafera till honom. Nu, med detsamma. Nej, men Conny lilla, jag har ju inte hans adress. Yeah.
världen visste ni att jag ville träffa er? Djungeltelegrafen! Ja. Stör det er om jag inte röker? Nej, naturligtvis inte. Det var fint. Jag försöker skära ner på rökningen, men det är inte lätt. Cigarren är en del av min image. Det är den som har gjort mig till den jag är. Jag försökte med såna här nikotinplåster ett tag, men det blev fiasko. Ingen garvar åt plåster. Jag måste sticka. Jag känner stressen till att sist nu ska jag sticka. Dada! Kapten Spolning! Ni är ju den mesta. Jag vet inte hur jag ska uttrycka mig. Nej, det vet ju inte jag heller. Hur ska ni uttrycka er? Ja. Hitta på något vad som helst. Men skynda er på. Jag måste passa södergående lian tillbaka till Afrika. Jag måste sticka. Kapten Spolning! Kapten Spolning! Kapten Spolning är den mest fantastiska man jag känner! Ja, så långt är vi helt överens, men så känns det fint. Vilken tant! Jag har knappt hunnit hit och börjat stöta på mig. Mrs. Chesterfield, ja. Ni är den vackraste kvinna jag någonsin har sett. Åh, Kapten Spolning! Du har ändå umgått med babianer i 2 månader. Mrs. Chesterfield, jag älskar er. Älskar mig? Ni bara förolämpar mig ju hela tiden. Ha, då ska ni höra vad jag säger till kvinnor som jag inte älskar. Ja, hur som helst, vi är så glada att ha er här. Ja, passa på och njut. Jag kan inte stanna så länge. Nej, men vad säger ni? Jag sa att... Hör ni dåligt? Det måste vara åldern. Åldern? Nej, kapten, jag är en ung kvinna. Jag närmar mig de 30. Ja, frågan är bara från vilket håll. Gärna kvar in i sommarns dag, men hur som helst jag tänker sticka. Kapten Spolning är en av vår tids absolut järvaste skolingsjägare. Han har just återkommit från en spännande tigerjakt i det mörkaste Afrika. Oh, men det finns väl inga tigrar i Afrika? Nej. Nu, nej. Den repliken går alltid hem. Men ni måste berätta om era äventyr. Jakten har gått bra. Jag sköt vilt omkring mig. Och när jag säger vilt, så menar jag vilt. Det finns inget så vilt som djuren i Afrika. Åh, ni är en sån modig man, kapten Spolning. En natt vaknade jag upp i mitt lilla tält vid ett ljud. Vad var det? Det var en elefant. Vad gjorde ni då? Ja, vad skulle jag göra? Jag steg upp och sköt honom i min pyjamas. Nej. Jo, jag begriper inte hur fan fick på sig min pyjamas. Men vildarna då, infödingarna, var inte de farliga? Nej, inga problem. Det gäller bara att vara diplomatisk. Jag pratade lite med dem och efter ett tag stod de lojalt bakom mig. Jo, kapten Spolling, anledningen till att jag så väldigt gärna ville träffa er är att det har inträffat något så ohyggligt. Min make lämnade mig igår. Jag förstår honom. Nej, han har alltså avlidit. Jaha. Och knappt har liket kallat. För ni ut och jagar ny kar, rackarunge där. Nej, kapten Spolling, inte alls på det viset. Nej. Jag fanns hos honom när han dog. Det är inte konstigt att han dog. Nej, kapten Spolling, jag höll honom i min famn. Jag kramade honom. Åh, herregud. Herr domare, som åklagare anhåller jag om att förändra brottsrubriceringen till mord. Mina damer och herrar, sitt gärna ner. Högt ärade jurymedlemmar. Betrakta denna kvinna ni har framför er. Vad ser ni? En hänsynslös kvinna. En kvinna fylld av grymhet och brist på all mänsklig medkänsla. Att hon genom sin blotta närvaro med berått mod har sänt sin man i döden. Kapten Spolling! Ni håller tyst! Och varför? Jo, för att sniket lägga vantarna på hans förmögenhet. På hans älskade teater. Hans livsverk som han jobbade så hårt på att ständigt förbättra. Nej, men jag vill ju att ni ska ta över teatern. Är
en kvinna med hjärtat på detta stället. En hedersgumma. Herr domare, jag anhåller om att min klient omedelbart försätts på fri fot och att hon utför ett skadestånd på $1,000,000 som oavkortat går till välgörande ändamål. Nämligen till mitt bankkonto i Liechtenstein. Tänk, jag vet att Hector hade velat att ni skulle ta över teatern om det hände honom någonting, och jag håller helt med honom. Jag kan inte tänka mig någon som är så lämpad som ni. Nu är hon där igen. Tante kommer inte att ge sig för hon har mig i säng. Nå, kapten Skoling, vad säger ni? Om sängen eller teatern? Teatern naturligtvis. Vad jag säger nej. Både till sängen och teatern. Nej, men varför det? På fråga ett svarar jag, åh nej. Så lätt förför man inte kapten Spoling. Tänk på att jag är en ärbar ung man. Ja, men vill ni bli chef för teatern? Kommer inte på fråga. Nej, men varför det? Jag kan inte tänka mig att bli chef för en teater som har en chef med så dåligt omdöme att han vill ha mig som chef. Tata. Ni får en väldigt bra lön. Men jag är naturligtvis beredd att pröva saken. Ja, teaterns ekonomiska resurser är naturligtvis en smula begränsade. Men å andra sidan tror jag inte det kan komma i frågan. Ja, en hyfsad bonus kan nog kunna utverka när ni en dag drar er tillbaka. Ja, vad fint. Då drar jag mig tillbaka direkt. Nej! Hallå? Jag måste sticka. Goddag, goddag. Adjö, adjö. Jag måste sticka. Jag känner stress, helt kul att ses, nu ska jag sticka. Hurra för kapten Spoling, ja länge lever Spoling. Hurra, hurra, hurra. Första gången jag var jag. Hurra för kapten Spoling, ja länge lever Spoling. Hurra, hurra, hurra. Första gången jag var jag. Hurra för kapten Spoling. Hurra för kapten Spoling. Ja, det fick jag ju. Hurra, hurra, hurra. Den där mannen är en bluff. Ska vi märka fanskapet? Si! No. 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 Don Calzone! Vad gör ni, kapten Spoling? Jag ville bara kolla att era ringar sitter kvar. Mr. Chesterfield, jag hörde om salig Hector. Ja, min älskade make. Ja, ja visst. Och min mycket gamle gode vän. Don Calzone, vad ska jag ta mig till? Ja, det första ni måste göra, det är att göra er av med den där lurendrejaren. Va? Sa ni lurendrejare? Ja, det gjorde jag. Säg inte om det! Lurendrejare. Okej! Kom igen! Kom igen! Okej, låt det där bli en varning. Mrs. Chesterfield. Ja. Hur länge tänker ni sitta och dividera med den här mafioson? Mrs. Chesterfield. Asch, får jag kalla dig Beatrice? Ja, jag heter ju Patricia. Jag vet det, men det behöver ingen annan få veta. Jo, förresten, låt hela världen få veta det. Låt oss basunera ut vår kärlek till hela världen. Ordna en presskonferens. Låt hela världen få veta att ni och jag tänker vandra livet ut tillsammans hand i hand. Ni och jag och ert bankkonto. Kapten Spoling! Mrs. Chesterfield, hör på mig. Den där mannen är en bluff. Han är inte mer kapten än min gamla mormor. Och ni tror inte på det här skrytet om storviltsjakt i Afrika. Ja, jag vet faktiskt inte vad jag ska tro. Ni ska tro på mig. Ja, vad är det som säger att jag skulle kunna lita på er, Don Calzone? Jag har ingen val. Jag råkar nämligen förhålla sig på det här sättet att den här teatern är min. Er? Så ni här? Ja, gjorde jag. Och jag menade det också. Jag kan upprepa det. Jag kan till och med lägga till ett extra ha, ett bonus ha. Och ett till. Fortsätter jag sådär så blir det lite skrattsalva. Kanske den enda ikväll. Nej, Mario, nu får du sätta stopp för den där typen. Ja, jag sköter det här. Men märk att han står här och gör ett åtlöje. Blir det inte om det? Ja, vad menar ni med att teatern skulle vara er? Hörru, tanten, han menar precis vad han säger. Är det sant, Don Calzone? Si, signora, jag har vunnit den. Vunnit den? Ja. På poker. Nu börjar hon också. Jag
kan bli riktigt skrattfest. Jag vet nog att min Hector höll sig för god för spel och dobbel. Det är nog en hel del du inte vet om din gubbe. Bry dig inte om det här, Molly. Gå hem och lek med dina minkpälsar. Då sköter jag affärerna. Jo, Mrs. Chesterfield, det var nog så att den gode Hector var mycket förtjust i poker. Det har jag mycket svårt att tänka mig. Alltså, ja, han brukar titta in på en av mina spelklubbar på kvällarna. Hur dags då? Ja, han brukar titta in vid 10 bläcken. 10? Ja. Det var ju då han brukade gå ut med Fifi! Det förstår jag inte. Fifi? Ja, det är vår lilla pudel. Ja, det stämmer. Ja. Han brukar ha en liten mops med sig. Ja. Mops? Hur som helst, för ett par veckor sedan så hade han turen emot sig. Han bara förlorade och förlorade och förlorade. Och till slut så hade han inga pengar kvar. Ja, nej. Vänta. Han ville gå därifrån, men ni ska veta en sak. Att mina gossar är, hur ska jag uttrycka mig, ganska bestämda av sig. Så de lät dem inte slippa undan så enkelt. Så han satte? Si, signora. Han satsade teatern. Och förlorade? Och förlorade. Jag skulle få teatern. Om han dog först, jag menar, man är ju gentleman. Åh, herregud, Hector har spelat bort hela sitt livsverk! Tro honom inte, Patty Girl! Bluffmakare! Alltså, ja, jag har bevis. Tillåt mig att presentera mitt juridiska ombud. Advokat Ravelli från advokatfirman. Ravelli, Ravelli och Ravelli. Och Ravelli. Just det, och Ravelli. Ja. Glas, kom och köpa fina glas. Hallon, glas. Chokladen. Spaghetti-glass! Spaghetti-glass? Vad är det? Det är glass, men det är köttfärssås. Åh, vad äckligt! Äckligt, det tycker jag också. Men de små barnen, de älskar det. Spaghetti-glass. Varmrätt och dessert på samma gång. Don Calzone, skulle det där vara er advokat? Si, signor. Aj! Officer. Hej! Hej, vad är det där för någonting? Ja, det är bara ett litet extra knäck. Ja. Vadå? Extra knäcken är under arbetstid? Ja, vad ska jag göra? Jag har hustru och barn. Jag kan inte försörja mig på den ynkliga arvoden ni betalt. Ynkliga? Ni skickar mig enorma räkningar stup i kvarten. Förra veckan fick jag en på 580 timmar. Okej. Okay. Okej, okay. En vecka har 168 timmar. Okej? Okay. Jag måste ha jobbat övertid. Nej, ni lurar mig. Ni skickar mig falska fakturor. Vad spelar det för roll? Ni betalade mig ändå aldrig ändå. Ja. Sätt till att få undan den där löjliga vagnen. Ah. Här är mitt akord. Ah. Om ni skulle råka i svårigheter, kontakta bara Ravelli, Ravelli, Ravelli. Och Ravelli? Fråga bara efter mig. Jaha, och vem är jag? Ja, vem är ni? Ah. Jag tycker jag känner igen er. Mustaschen kan ge en vägledning. Ah, nu känner jag igen er. Clark Gable, ha? Det var ingen dum gissning. Ah. Så, vet ni vem jag är? Jag glömmer aldrig ett utseende. Men i ett fall är jag beredd att göra ett undantag. Så ni vet inte vem jag är? Ja, Ravelli, namnet låter väldigt bekant. Tänk på idrotten. Sport. Ni är sportsman. En speciell sport. Med tanke på kroppsbyggnad kan inte komma att tänka på någonting annat än frågesport. Vad säger som en fotboll? Okej! Okay. Är du med? Tompa! Förstår ni nu? Ni är målvakt! Inte riktigt. Jag kan syssla med mål, men inte fotboll som mål. Hajar ni nu? Ja. Signor Ravelli är min advokat, idiot. Det är ju mig du ska företräda, inte den idioten. That's right. Jag är advokat till han. Till honom heter det. Jag är advokat till honom. Ni också? Va? Ni har styrt min klient? Ja. Jag ska kontakta advokaten som du är. Hej, hej, hej! Sluta tjafsa med den där idioten. Nej! Ge mig brevet. Gledsjöva, gledsjöset, grådje, djava. Härmed intygas att det Central Park Theater efter mitt frånfälle tillfaller signor Mario Calzone. Även kallad Don Calzone, okej? Okay? Jag lovar på heder och samvete att jag imorgon, fredagen den 13 juni 1935, ändrar mitt testamente enligt detta avtal, New York, den 12 juni 1935. Hector Chesterfield. Oh. Är det någon nu som betvivlar att den här teatern är min? Ja, jag. Ja, men jag säger ju. Nej, men ni säger ju det. Ni säger ju det, ja.
Nej, vi tror er inte, för vi har fått se de så kallade ändringarna. Men å andra sidan, när vi får se dem så tror vi det naturligtvis. Moster Pet, det verkar faktiskt som att Don Calzone har rätt. Nej, han bara bluffar. Conny, du ska inte lita på allt den här typen säger. Först är klart, han kan ju ha rätt. Så gräsligt allting är. Jag funderar faktiskt på att svimma lite grann. Jag ramlar, jag är yr. Allt har gått överstyr. Det känns som jag är full. Snart trillar jag omkull. Det hela snurrar runt av allt förbaskat. Teater också. Jo. Min unga dam, än är slaget inte förlorat. Vad menar ni, kapten Spolé? Jag har också en advokat. Jag tar ut den här pajasen härifrån. Min herre, tillåt mig presentera min advokat. Är det här er advokat? I egen hög person. Men varför säger han inget? Varför säger han inget? Ja, ursäkta mig, men varför säger ni ingenting? Två korta, tre långa, en kort betyder jag är stum. Två långa, en kort betyder jag kan tala. Men den använder han aldrig. En advokat som inte kan tala. Ja, världen skulle se mycket bättre ut om alla advokater var som han. Min advokat har i sin ägo ett brev från Hector. Charlie, läs upp brevet. Jag som tar över teatern. Lyssna inte på den där humbuggen. Nej, just det. Teatern är nämligen min. Nej, men herregud, vem ska jag tro på? Nej! Jag ska inte tro på någon, Moster Pet. Inte för vi har fått sett det där testamentet. Jag bara önskar att Rufus hade varit här. Rufus?
först. Ja, du får Stilton, det är vår familjeadvokat. Men mamma mia, inte en advokat till här. Tänk, han känner till allt om Hectors affärer. Inte allt, skulle jag tro. Jag ringer honom. Låna mig din mobil. Idiot, mobilen är inte uppfunnen än. Är det sant, Sally? Charlie, kontakta advokat Stilton. Cheerio! Rufus! Tjena! Tjena! Patricia! Tjena, Patricia! Rufus! Vem är det där? Det där är min moster. Och jag är min mosters systerdotter. Er mosters... Verkar förbannat komplicerat. Nej, men Rufus, känner du inte igen mig? Jo, visst känner jag igen dig! Ja. Kära, kära Patricia! Ja! Men vem är det hon? Nej, men det är Connie, min lilla systerdotter. Jaha, ja då förstår jag. Ja, vad har du på hjärtat, Patricia? Rufus, jag ska gå rakt på sak. Hade Hector... Hector, ja. Ja, Hector, min man. Ja, visst, ja, Hector. Ja. Nice chap, real sport. Hur har han det nu för tiden? Ja, som du vet så har han ju lämnat mig. Lämnat dig? Ja. Jag är inte likt honom, verkligen inte likt honom. Han brukar ju aldrig lämna dig. Ja, alltså Rufus, han har avlidit. Avlidit? Ja. Du menar dött? Det sa det inte om. Förbaskad otur, God bless him. Ja. Men cheer up, Patricia. Upp med hakan. Upp med hakorna, menar han. Du som känner till allt om Hectors affärer. Ja, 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 som mina egna fickor. Ja. Vet du om han skrev något testamente? Testamente? Ja, naturligtvis skrev han ett testamente. Det är jag nästan säker på. Nästan? Ja, helt säker, helt säker. Ja, nu minns jag. Han var faktiskt uppe på mitt kontor för inte så länge sedan. Och hade lite förslag till ändringar. Vadå? Så det finns både gamla testamentet och nya testamentet. Vem tusan är ni? Ja, det här är signor Ravelli från advokatbyrån Ravelli, Ravelli och Ravelli. Och Ravelli. Ni glömde ett Ravelli. Det viktigaste Ravelli dessutom. Signor Ravelli är min advokat, fast just nu undrar jag var han har sina lojaliteter. Vi inom Ravelli, Ravelli, Ravelli och Ravelli har alltid våra lojaliteter där pengarna finns. Mm. Och just nu är vi lite osäkra. Hör på mig, Rufus. Var finns det där testamentet? Jo, jag har det, jag har det. Mm. Här är det! Utmärkt! Vill du läsa upp det då, är du snäll? Certainly, certainly. Förbaskad otur, det är förseglat. Slår jag att du öppnar det. Men finns det ingen som har en papperskniv? Kan inte bättre? Okej, nu är saken klar. Inget testamente. Då är teatern min. Jag instämmer helt och hållet med föregående talare, ja, med en liten förändring. Teatern är min. Nej, ett ögonblick, mina herrar. Saken är inte alls klar. Nej, men inte förrän vi har hittat testamentet som låg i det där kuvertet och som uttrycker Hectors sista vilja. Just alaj! Vi måste hitta testamentet! Ja, men var kan det finnas? Ja, var kan det finnas?
Just det! Var kan det finnas? Kanske på Hektors kontor! Ja! Ja! Kanske på Hektors kontor! Mot kontoret! Ja, mot kontoret! Nej. Och snälla ni smutsar inte ner er på mitt orientaliska fall! Kalsoner sätter klorna i teatern. Hur ska det då bli med vår stora musikal? Du ska se att det kommer att ordna sig. Åh, Jimmy. Jag är så orolig. Håll om mig. Ja. Krama mig. Ja, då. Det viktigaste är att vi två har varandra. Eller hur, älskling? Ja, det är sant. Titta, där är Charlie. Ja. Hej, hej. Allt i världen, du och jag, baby. Allting som för oss är värt att ha, baby. Jag har dig, du har mig, vi har varandra. Vad ska vi med och med? Vi har mer än alla andra. Lyckan den bor ej i Gyllenes slott, baby. I en etta klarar vi oss gott. Rikare än vi kan ingen bli, baby. För vi har varandra, du och jag. Ja, i såna här gamla filmer så fanns det ju alltid ett ungt förälskat par. Ja, lite mesiga kanske, men de behövdes för handlingens skull. I den här storyn så är det ju vi som är det där gulliga förälskade paret. Visst är vi gulliga! Del utav att den publiken tyckte att vi var ganska utrista och urfåniga. Ja, de har kommit hit för att garva och inte höra en massa jolmiga kärleksång. Så när vi brast ut i sång tog publiken upp sina biljetter och började blåsa i dem så här. Kan inte ni göra det? Ta upp era biljetter som ni har och så viker de på mitten och river och så blåser ni allt vad ni kan. Under tiden så får ni ett solo av Charlie. Sånt här? Ja, Rufus, har du kombinationen? Nej. Mrs. Chesterfield? Ja, jag har ju hört Hector säga den ett flertal gånger och jag vet ju bestämt att det börjar på 17. Mm. Och så är det en 2, och så är det en 7, och så är det en 6 och en 8. Men jag har ingen aning om i vilken ordning. Nej. Men tror inte ni att han har skrivit ner kombinationen någonstans? Jo, det har han nog. Men var har han lagt den? Jag vet. Va? Vet du? Ja, visst. Här inne. Om vi öppnar den här kan vi få utekombination. Yeah! Idiot. Nej, tack min bäste herre. Och när jag säger bäste får ni inte ta mig bokstavligt. Ni har förelämpat min advokat. Er advokat?
Jag trodde han var min advokat. Ack ja, vi lever i en föränderlig värld. Hur som helst har ni förelämpat Signora Velli, en av mina absolut bästa vänner. Ja, vad ni tänkt göra åt den saken då? Utmana mig på duell kanske? Duell? Ja! Oh! Välj vapen. Det där tar jag. Charlie, ge honom ett vapen. Det här är ju löjligt. Så, nu är vi jämlika. En, två, tre. Det trodde väl vara uppenbart för alla att den här teatern är min. 10! Okej, låt det här bli en varning. Nej, men kan ingen våriga människa då? Sluta tuta! Vänta, vänta lite. Jag tror att han försöker säga någonting. Vill du säga något, Charlie? Vad är det du försöker säga? Jo, men han kanske kan lista ut kombinationen! Okej, Charlie, kom igen! 2 44 62,5 7 på ni bara, jag tar emot er. Och ni är så stark, kapten Spock. Jag tyckte ni sa att ni skulle ta emot mig. Ack ja, man säger så mycket när man är kär och galen. Ja, hörni, vi bär in det där igen. Ja. Maria. Den där tonen känner jag igen. Vad är du ute efter nu då? Det vet du mycket väl, lille Maria. Ups! Har du pistolen med dig idag? Eller är du bara glad att se mig? Den där repliken har den snott av mig, West. Kom inte dragandes nu med dina teatergriller igen. Det är inga griller. Nu har jag ju chansen. Om du bara fixar så jag får rollen i deras musikal. Huvudrollen. Den rollen är redan upptagen av Miss Maggie Ritter. Då får du väl se till att den där Miss Maggie Ritter försvinner. Ja, hon har kontrakt. Okay. Oh. Ja. Då får du väl bryta kontraktet. Eller, varför inte hennes ben? No. Så får det inte gå till. Ja? Om du inte fixar det här. Ja. Så vet du vad som händer. Ja. Då ska din tant där hemma få veta om vårt förhållande. Vänta. Vilket ben skulle jag bryta, sa du? Du kommer säkert på något. Verkar vara en bestämd dam. Det är bara skitsnack. Dessutom blir det ingen musikal på den här scenen. Ingen musikal? Varför ingen musikal? Därför kommer inte finnas någon scen att spela någon musikal på när jag har genomfört mina planer. Och vilka är era planer? Vi ska riva hela skiten. Efter det att vi har röjt den här gubben Rufus i vägen. Ska ni bryta benen på Rufus också? Inte benen. När Rufus är borta, då slipper vi det här tjafset om testamentet. Då är det mitt skuldebrev som gäller. Och då äntligen kan jag bygga upp min gamla dröm här. Vet du vad det är? Håll käften. En boxningsarena här i Central Park. Så, ni tänker alltså... Någonting i den stilen. When the moon hits your eye like a big pizza. Jag blir så skakiga maffiga nördar som tycker kulsprutan sprutar så kul och knallar runt i kostymer och nördar gärna business men inte som i strul. Jag blir så skakig om jag måste mygla
jag känner till att hon hamnar på vår. Och varför är alla gangster så starda? Jag är lunchen för dig nu en vår. För vissa kunder vill jag inte buga, men om Silbersky vill jag inte va. Jag blir så skakig om jag måste ljuga. När kalsonen nu får det var bra. Jag vill inte vara med längre. Jag kan gå med på mycket. Men när det kommer till det. Vem är det som ska? Den där gamla advokata gubben. Och när kalsonen satte klorna i teater tänkte han riva den och bygga en boxningsarena här i parken. Det han vill att ni ska hjälpa till med. Katten är spolig. Jag kan stå ut med mycket. Jag kan lura. Jag kan bedra. Ja, han är ju advokat. Men när det kommer till en mord, då sätter jag gränsen. Jag byter sida. Det var det jag som sa att jag måste... Så ni är med i vårt lag nu? Si! Jag vet ju precis vad kalsonen är tänken. Jag kan bevaka vartenda steg han tar och hålla er underrättad om hur mordet ska gå till. Då kan vi skydda advokatgubben tills han har hittat ett testamente. Hej! Hej! Oj! Vi tar till Ravelli, han kommer få... Oj, oj, oj! Vi tar till Ravelli, han kommer... Oj! Oj, oj! Nej, nej, nej. Jag tycker inte att det är roligt. Jag hade tänkt att bjuda er på glass. Men jag skiter i det. Aj, jag kommer för. Vad gör ni, kapten Spoling? Jag tål inte att se kvinnor gråta. Don Calzone som tar över teater. Jag kommer aldrig mer att få sjunga och dansa. Min unga dam, ja. Ni måste ju försöka se lite ljusare på livet. Det har jag gjort och se hur det har gått för mig. Jag började med 2 tomma händer. Och? Ja, de har jag kvar. Ni bara skämtar bort allting hela Nej, tiden. Nej, vi kommer att hitta testamentet. Min advokat och jag. Och en dag så kommer ni att stå där i strålkastarljuset som den stora stjärnan. Och applåderna kommer att brusa. Och blommor bärs upp över rampen. Och herrarna står i kö för att bjuda er på hummer och champagne. Åh, tror ni det? Jag tror inte det. Jag vet det. Nej, men hörni. Nej, men tänk om teatern försvinner. Försvinner? Ha! Över Charlies döda kropp. Oh, kära ni, det här är Miss Maggie Ritter som skulle ha huvudrollen i vår nya musikal. Vad menar ni skulle? Ja, om sanningen ska fram så verkar det ha kört ihop sig lite, Miss Ritter.
Så det blir ingen premiär? Ja, oddsen är väl inte så höga om vi inte hittar det försvunna testamentet. Men vadå för testamente? Ja, hittar vi inget testamente, då går teatern till Don Calzone och då får ni inte spela alls. Är det sant, Mrs. Chesterfield? Ja, tyvärr, Miss Ritter, så är det nog så. Åh, herregud! Ja, men jag försäkrar er att kapten Spoling här och hans advokat kommer att göra allt för att hitta testamentet. Ja, då kommer det säkert att gå bra. Ja. Hur som helst så tänkte jag att vi skulle samlas lite senare och minnas Hector. Så ni alla välkomna på mitt cocktailparty. Nej, det vet jag inte. Jag dansar i musikalen. Och sjunger i kören. Åh, en kollega. Miss Ritter, hur känns det? Och stå där, längst fram i rampljuset. Ja, det är inte mycket annorlunda än att stå längst bak. Fast det är klart. Man syns ju bättre. Och så får man lite bättre betalt. Miss Ritter, ni anar inte vad jag beundrar er. Men ni är så bra. Ni är så vacker. Det står som en är av stjärnor omkring er. Nu tar vi det lite lugnt. Ja, ni ser inte så illa ut själv. Ni är faktiskt riktigt söt. Miss Ritter, vet ni att jag kan alla era repliker utan till? Och alla era sånger. Så? Han är så grann, är inte sann. Min stiliga man, så maskulin, så jämlin. Inte illa. Inte illa alls. Men ni behöver inte ta i så väldigt. Melodin och texten ska liksom komma inifrån. Det ska märkas att ni har det inom er. Och att nu ska det ut till publiken. Är det så grann, är det sant, stilig man?
Kan du sluta med dina apkonster nu? Ja, någon måste ju säga ifrån. Ja, ja. Förresten, lovade du att bryta benen på den där förbannade teaterapan? Ja, men jag måste invänta rätt tillfälle först. Jag hoppas det kommer snart. Ja, ja, ja. Om inte annat så för din egen skull. Ja, ja, ja. För du vet vad som händer om du inte fixar den där rollen till mig. Ja, ja, ja. Då går jag till lilla frugan. Och då lär du få det hett om öronen där hemma. Okej, jag lovar att fixa henne. Frugan? Ja, ja, ja. Nej, alltså... Miss Marguerite. När? Ja, ikväll på cocktailpartiet. Vadå för cocktailparty? Miss Chesterfields cocktailparty. Alltså, kärringen ska ha cocktailparty. Ja, då lovar jag att se till att den där Miss Ritter råkar ut för en olycka. Jaha, ja. Och hur går det med det här testamentet? Det ordnar sig. Allting ordnar sig. Bra. Jag har precis snackat med kapten Spoling. Spoling? Vad har du pratat med den idioten om? Om sidor. Hur menar ni? Att jag har bytt sida. Har ni bytt sida? No. Men jag har lurat honom att tro att jag har bytt sida. Och? Det är väldigt smart. Om han tror att jag har bytt sida, så... Hur menar ni? Ni berättar för mig, ja, när, var och hur ni tänker den där gamla advokatagubben, ja, och jag går till Spoling och berättar allt. Vad gör ni? Jag går till Spoling och ger honom information. Eller rättare sagt, desinformation. Hur menar ni? Desinformation. Ja. Det betyder fel information. Så ni ger honom fel information? Just det. Alltså, jag hajar ingenting. Så, vilka är era planer för Rufus? Ja? Va? Jo, så här gör vi. Vi måste börja med... Så måste vi... Förstått? Capisce. Bra. Ja, men titta. Där kommer han nu. Sätt igång nu och desinficera honom. Något nytt på gangsterfronten? Si, signor. Nu vet jag allt. Så här ska det gå till. Vad gör han? Ja, nej. Han känner mig. Han vet att det går in genom ena örat och går ut genom det andra. Det var värre med min första fru. Där gick det in genom ena örat ut genom munnen. Jo, signora Velli. Inför cocktailpartiet ikväll. Du tycker inte att vi bör ge Mrs. Chesterfield en present? En procent? Av vad då? Nej, inte en procent, en present. Jag hörde det, men hur är det mycket? En present? Läcka lite snart. Ja, men då säger vi två presenter då. Det heter inte två presenter, det heter 2%. Hur hamnar jag det här? Du tycker alltså inte vi ska ge Mrs. Chesterfield en present? En procent räcker inte, bara minst 10. Presenter? Procent! Ellen, varför inte ge tante lite pengar? Okej, skriv ut en check. En check? Ja. En hockeyspelare? Vem? Checken. Hey, jag fick en idé. Varså? En lysande idé. En orsidé. Så en blomma är inte så dumt. Jag lägger $5. Okej, ni betalar 1% och jag betalar 1%. Ja. Vad är det? 1% av $5. 5 cent. Ah. Kära ni, vi har ju samlats för att minnas Hector. Orkar nästan inte prata om det. Jimmy har alla kommit. Farbror Rufus saknas. Oh.
Chesterfield, tillåt mig! Nej, nej! Aj! Tillåt honom inte! Om ni räcker honom handen kommer han inte att nöja sig med den. Vad menar ni, kapten Spoling? Nej, han kommer att ta era fingrar också. Och det är där er charm sitter. Oh. I era diamantringar. Hur vågar ni avbryta oss på det här sättet? De kan så nu. Pst, kom. Pst, pst, kom. Pst. Jag är här. Ja, jag måste varna er. Har den här tanten väl fått klona en karl släpper hon aldrig. Jag betackar mig för era varningar. Ni, en man i era bästa år. Ja. Ni som... Ni som har henne. Hej, hej! Hej, hur vågar du stå och flörta med den där idioten? Vadå, jag tycker han är rätt söt. Ja, de säger det. Hej, Molly! Molly, kom hit! Du och jag har någonting att prata om. Kom hit! Hej! Hej, basta! Kapten Spoling! Hur vågar ni förolämpa mig på det här viset? Mrs. Chesterfield! Patricia! Pat! Lilla. Oh. Nej, men jag älskar er. Oh. Nej, men jag avgudar er. Jag skulle kunna kyssa marken igår på om här inte var så förbannat ostädat. Oh. Jag har aldrig blivit så förödmjukad i hela mitt liv. Ja, ska vi få... Ska vi få bli... Ska vi få bli paren lika bra ni vänjer er? Stå där och... och vänslas med den där människan framför mina ögon. Skulle ni föredra att jag gjorde det i löndom? Svek och bedrog er? Nej, Patricia, en sådan man är inte jag. Jag såg ju med mina egna ögon hur ni höll på med henne. Jaha, så ni tror mer på egna ögon än på mig? Nicka inte till att ni flörtade med henne! Okej, jag flörtade med henne. Men varför gjorde jag det? Ja. Jo, därför att hon påminner mig så mycket om er. Men, tycker ni att jag liknar henne? Ni är mer lik henne än ni liker själv. Oh, men kapten, hon är ju så mycket yngre än mig. Ja, det har ni rätt i. Men vad spelar ålder för roll? Nej. Pat, baby, jag vill att ni och jag ska bli ett par. Ett rart gammalt par. Nej, men tänk vad rörande det kommer att se ut när vi stapplar fram där med våra rollatorer. Oh. Eller sitter i parken och matar de små barnbarnen. Ja. Charlie, vad är det här? Maggie Ritter. Maggie Fenn. Maggie Fenn är själv. Nej, hon... Nah, hon var 30 och la sig. Nej, hon... Oj, hon kräktes. Hon var sjuk. Hon mådde dåligt. Hon mådde dåligt. På engelska. Dåligt på engelska, bad. Ja, hon mådde bad. Hon bad. Hon bad. Hon bad. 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 Maggie fell och bad en kar och kommer ta. Ja. Hon bad en kar. Hon bad en kar. Hon bad en kar. Hon bad en kar. Hon bad kar. Hon bad kar. Vadå? Bad kar! Maggie fell i bad karet. Och vad hände sen? Hon ringde till. Nej, hon är bräckt. Vadå? Hon bröt benet! På vem då? På dig! Nej! På en tjej! Vilken är tjej? Jag ska inte... På sig själv! Hon bröt benet helt enkelt! Ja, men säg det då för fan! Men, herregud, Miss Ritter, vad är det som har hänt? Ja, det förbaskade badkaret! Vad var det med det där badkaret? Men fattar du inte? Hon drattar på ändan i badkaret! Är det sant, Miss Ritter? Ja. Badkaret var halt. Någon kanske hade gjort badkaret lite halt. Nej, det var helt och hållet mitt eget fel. Så här har ni mig. The big star. Men tyvärr helt utslocknad.
Men kära miss Ritter, säg inte så. Jag menar, det är ju en hel vecka kvar till premiären och ett litet benbrott kan ju inte. 3 månader minst. Men vi kan ju inte ha premiär utan stjärna. Sorry Mrs. Chesterfield, men det lär inte bli någon premiär. Va? Ingen premiär? Såvida inte den här unga damen skulle kunna... Nej, miss Ritter. Jag har ett förslag. Vi låter Conny försöka. Nej, men åh! Menar ni att min lilla systerdotter skulle kunna klara det på bara en vecka? Ja, men sångerna kan hon redan. Och jag har hört henne sjunga. Hon är bra. Ja, okej. Kanske inte lika bra som jag. Men med hårt jobb, och om jag hjälper till, så kan vi nog få henne att göra en hyfsad insats. Jag kommer aldrig att hinna, miss Ritter. Asch, detta är ju din stora chans, Conny darling. Om vi hjälps åt. Va? Okej, ja. Jag kan försöka. Ja! Nej! Stopp ett tag, vänta nu lite. Tror ni den där lilla gråshuggan ska få spela huvudrollen i din musikal på din teater? Er teater? Ja! Det är min teater. Så länge inte ni har hittat det här testamentet, så är det jag som äger den här teatern. Och så länge jag äger den här teatern, så är det jag som bestämmer vem som ska spela huvudrollen här. Jaha, får man gissa vem ni har tänkt er? Ja, hon. Va? Hon! Hon är ju totalt obegåvad. Jag menar, hon har ju varken sångröst eller skådespelartalang. Vad fan säger du, jävla balettfjolla? Ja, ni hörde vad jag sa. Ni är fullständigt kass. Dubbelkass. Jimmy, om man får lite hjälp utav en regissör och en sångpedagog. Så blir det likförbannat katastrof. Fullständig katastrof. Dubbelkatastrof. Nu håller ni käften båda två. Jag fixar det här utan någon jävla regissör och utan någon jävla sångpelagon. Jag är fräcken läcker, en rar liten ärta. Har sex och det räcker. Varför vi är här? Varför är vi här? Hector. Förlåt? Hector. Ja, just det, ja. Hector. Min kära Hector, vi har samlats här. Hector är död. Vi har samlats här för att du är död. Ja, nej. Vad advokat Stilton försöker säga är att vi har samlats här för att hedra Hectors minne. Ja, just det. Förbannat bra sagt av en man. Jolly good. Ja, som sagt, vi ska minnas Hector! Ja! Själv minns jag Hector! Ja!
det gör jag. Jag glömmer honom aldrig. Jag glömmer aldrig första gången vi träffades. Ja, det var väl i Oxford? Ja, det var det, ja. I Oxford var det. Ja. Just det, ja. Jag hade just tagit med julkant och vi skulle fira det. Och vi gick på en pub. Red någonting. Red Lion. Just det, ja. The Red Lion var det, ja. Just det, ja. Och Hector hällde väl i sig. Jag hade faktiskt rejält på sniskan. Rufus! Ja, jag var väl inte helt nykter jag själv heller. Ja. Och så var det de där två flickorna. Peggy och Sally tror jag de hette, ja. Ja, de var någon slags dansöser. Ja, och vi gick på ett ställe som hette... Ja, jag minns ta med tusan inte vad det hette. Men nu minns jag. Ja, vad hette stället då? Nej, nu minns jag vad jag la testamentet. Ja, men strunt i det. Vi gick i alla fall på någon lönnkrog där. Nej, Rufus, du måste ju genast hämta testamentet. Ja, testamentet, just det, ja. Jo, då vi gick på den där lönnkrogen där och Hector var fenomenal på Quickstep. Han hade en ros i munnen också. Strömmen måste ha tagit honom. Men jag ger mig av och ser om jag kan hitta honom lite längre ner. Åh, jag kan fatta att han hundar Rufus! Ja, okej, inget testamente. Då är teatern min. Vet man, gäng av poppar och banditer. Banditer. Av skurkar och förbrytare. Och vi har ett gemensamt. Thank you.
Hör ni, stått här och häng. Hör du inte vad jag säger? Ja, ge dig iväg, sa jag. Eller står du här och stöttar huset? Stolle. Ge dig iväg nu! Jag har inte till mig sånt här. Tja! Hör du detta nu? Du skulle ju hålla upp väggen! Du kom! Charlie, är det inte hemskt allt som har hänt? Den där snälla advokaten som följer om och bara försvann. Och inget testament har vi hittat. Och det blir den där Don Calzone som tar över teatern. Är det redo, Sainok? Jag sa du redo, Sainok. Kan du tala? Ja. Jag trodde du var stum. Nej. Varför säger du aldrig något? Det spelar ingen roll. Jo, Charlie. Säg. För att jag inte vill. Varför inte det då? För att jag snackar så röligt. Alla har väl sin dialekt. Nej, inte sån rälig dialekt som jag. Den är väl inte rälig? Jo, det är den. Den är skiträlig. Charlie snackar! Förresten, du måste jag skynda mig berätta för Jimmy. Nej du, berätta inte det här för någon. Inte ens för Jimmy? Inte ens för Jimmy. Lovar du att det här stannar mellan oss? Ja, jag förstår inte. Om du tycker att du snackar så räligt, då kan du väl gå till en talpedagog som kan hjälpa dig. Du menar jag skulle lära mig bli spansk i flabben? Spansk i flabben. Spistrutad. Tala fint. Prata så här, va? Nej, fy för hunden. Jag känner en jättebra talpedagog som kan hjälpa dig. Ja, tack ska du ha, Conny, men det är inte bara dig. Så, vad är det mer då? Nej, men jag vet inte. Jo, Charlie, säg. Ja. Jag tycker att det snackas för mycket här i världen. Ja, det kan vi ha rätt i förstås. Alla politiker, alla advokater, i radio, överallt så snackas det en massa mög. Ja, det är sant. Ja, blir det bättre för dig? Blir det enklare för människor att leva? Men folk måste ju få en chans att yttra sig. Men det blir det inte, Conny. Det blir inte enklare. Det blir bara klyddigare. Klyddigare? Just det. Du, vet du vad jag tror? Nej. Jag tror att världen skulle vara bättre om fler höll flabben. Ja, det kan du nog ha rätt i. Ja då, det räcker så bra med den här. Alla snackar skit, gillar inte det. Tumba kunden skrannar mest, gjorde stora rumpumrum. Gubbar snackar strunt. Sammanträden hit, konferenser dit, leder inte till någonting. Alla dessa tomma ord vid en massa bord. Hålla låda, det gör man ju titt som tätt. Hålla flabben, det är inte lika lätt. Så att hålla tyst tycker jag är schysst. Man är inte dum, dum, dum. Om man spelar stum, så jag spelar stum. Lika lätt. Så att hålla tyst tycker
kul och schysst. Man är inte dum, dum, dum om man spelar stum. Så jag spelar stum. Så du spelar stum. Så jag spelar stum. Lovar du att du inte berättar det här för någon? På hedersord, som gammal blåvingen. Oh, tack så mycket. Men du Charlie, du och jag, vi kan väl snacka med varandra? För Charlie, jag gillar att snacka med dig. Och Charlie, jag tycker inte alls att du snackar räligt. Hej Charlie. Vad ville Charlie? Ingenting, absolut ingenting. Nej. Han sa ingenting. Nej, det vet jag väl att Charlie inte kan tala. Just det, inte ett ord. Nej, nej. Åh, Jimmy. Hur ska det gå? Men tänk om de kalsoner sätter klorna i teatern. Hur blir det då med vår stora premiär? Ah, det reder sig nog. Vad sa du? Jag sa att det reder sig nog. Vad är det med det? Ingenting. Ingenting alls. Tyckte jag bara hört någon säga det förut. Vem har sagt det? Ingen! Absolut ingen! Conny, nu får du lugna ner dig. Mm. Vi ska nog ta oss ur det här. Bara vi. Håller ihop? Ja. Nej men titta! Där har vi ju de unga tu. Nej, för 17 sluta inte. Det finns inget så vackert. Som den unga, skira kärleken. Ja, det är Conny. Hon är så orolig för det här med teatern. Men hur ska det gå om vi inte hittar något testamente? Nu tycker jag att vi struntar i det där gamla testamentet. Ja, jag håller med. Vi har inte tid att gå omkring och grubbla över det längre. Premiär närmar sig. Vi måste jobba på som om inget hade hänt. Sjunga, dansa, repetera. Just det, the show must go on. Ni måste steppa, öva, bli bäst. Var lite knäppa och låtsas ni är på fest. På denna täppa ska du bli kvällens gäst. Ska jag bli stjärna, tror ni det går? Du vill ju gärna, ni vet ut i toppen når. Du måste värna om all den hjälp du får. Titta nu noga på mig. Böj knäna, lite sena. Rör på bena, armarna och. Sånt kräver tajming, smidig kropp. Kom, fortsätt. Nu lilla Conny, go for it, go. Du tjänar money, bli stjärna i en super show. Det här är funny. Jag börjar redan på flow. Står ni här och kacklar nu igen? Men vi kacklar inte, vi sjunger. Ja, vad är skillnaden? Ja, det är klart. Ni hör väl ingen skillnad. Kan ni vara så förbannat välja att lämna min teater nu? Och när jag säger nu, så menar jag nu. Er teater? Ja, sno er på nu. För de här gossarna är inte kända för sitt stora tålamod. Ja, ni tror väl inte att vi är rädda för de där sprattelgubbarna? Inte särskilt i alla fall. Ja, ja, ja. Se till att röra på benen. Eller benet. Molly här behöver träna lite. Ja, där har ni rätt för en gångs skull. Ja. Fast jag tror inte att det hjälper särskilt mycket. Så rör vi lite på påkarna här.
Så ja, lilla sockersmulan. Nu har jag krattat i manegen. Skitgubbe! Vad sa du? Jag? Ja. Jag sa inget. Du kallar mig skitgubbe. Gjorde jag? Ja, ta tillbaka det. Skitgubbe! Vad sa du? Jag sa ingenting! Slampa! Vad sa du? Jag sa ingenting! Du kallar mig! Slampa! Hörru du, jag är trött på dina fasoner. Jag skiter i din gamla teater! Ja, du kan glömma dina teaterdrömmar. Bara stick härifrån! Jag tänker du ska inte med! Ja. Stick härifrån! Ja, vi måste hitta på ett sätt att sätta stopp för den där makaronisnubben. Inte ett ont ord om makaroni. Förlåt? Och hans spagettibrutta. Förlåt. Vad är det med honom? Stör honom inte. När han är slut sådär så tänker han. Hoppas han tänker snabbt. Han har snart tänkt det färdigt. Några sekunder till bara. Nu är det klart! Jag har det! Vadå? En plan! Lysande kapten! Så, vad går det nu på? Molly! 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 Molly ingen är plan. Hon är en donna. En jävla lite snygga donna dessutom. Just precis. Och en kvinna som har förmågan att linda kalsonen runt sitt lilla välbyggda lillfinger. Så du menar att... Exakt, jag menar att... Så vi ska... Precis, vi ska... Ursäkta... Kan ni vara så vänliga och sluta att tala i halva meningar? Vad är det vi ska? Jag tror att vad kapten Spåling menar är att om vi får Molly över på vår sida så... Så kanske vi kan få henne att... Åh, herregud, nu börjar de igen. Men jag tror att jag förstår. Frågan är bara hur vi ska få över Molly på vår sida. Men kan ingen charma till henne lite? Jag? Där är hon! Sätt igång! Sätt igång med vadå? Ja, men charma henne! Jag vet inte hur man gör. Det vet du visst. Det är ju din hobby vi pratar om. Kan han lira piano? Om han kan! Alla flickor faller för musik. Finns det något piano i närheten? Oh, står det där på scen? Men... Sätt igång, använd det! Hur är det då? Ja, vad tror du? Spela någonting. Charma henne, bedåra henne med dina 25 fantastiska fingrar. Sprattade på en dag. Ja, honom tar vi hand om. Sprattelgubbe. Sprattelgubbe. Sprattelgubbe! Lärde mig. Var din farsa pianist? Nej, han sålde gröna saker på Malberg Street. Men vi hade ett gammalt ostämt piano. Som jag då.
Ni är inget gammalt piano. Nej, men jag är jävligt ostämd. Och vi bodde också på Malabary Street. I en etta. Vi också. Sex personer i en etta. Vi var sex. Plus sex. Och det var en liten etta. En mycket liten etta. Det var så liten att det knappt gick att öppna dörren. Vi hade inte ens någon dörr. Vi hade inga pengar till hyran. Vi hade inte ens någon hyra. Ibland hade morsan inte ens någon mat att ställa på bordet. Ja, ni hade förstås inte ens något bord. Nej, men det spelar ingen roll. För vi hade ännu inte haft plats för något att bo. Och ändå... Just det, ändå! Vi var lyckliga! Vi skrattade och sjöng! Lita, lita, li! Once upon a time in America. För jävligt. Du skulle kunna lära mig sjunga. Jag kan ju alltid försöka. Hur ska jag göra? Du måste lyssna på dina arm. Du måste låta resten komma ut ur brösten. Båda två. Vi provar. Må. Må. Ja, nära nog. Nästa ton. Må. Tillsammans nu på ja. Ja, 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 ja. Just det där. Du kan ju. Du måste bara tänka på att inte ta i så mycket. Och att känslan bara lite mindre. I vår barndom var allting skönt. Gräset visste så friskt och grönt. Och vår himmel var alltid blå. När du och jag var små. Att det var festligt trots en fattigedom. Åh fy fan vad man var from. Du, jag biktar mig varje dag. Ja då ljög du säkert fram. Min pappa ska nej. Gav oss inte mycket dig. Vi fick knappt mat. Mammas ko var ett skämt. Ett kokerstryk fick man igen. Och generös. Jag var nog lite skrupulös. En riktigt härlig attös. Men kalsone vad det säger han. Kör vi lite synd. Du är härlig och underbar. Och här har du en riktig kar. Nu ger vi allt vi har. Vad fan håller ni på med? Jag försöker bara lära Molly. Jag såg nog vad du försökte lära henne. Du kysste henne. Nej. Jag försöker bara viska i hennes mun. Lavelle, jag har lovat att ge mig sånglektioner. Stick. Vem var det? Du hörde vad jag sa. Stick. Jag lovar mig, mamma. Herregud, ta ut kvinnan. Ta ut kvinnan. Ta ut kvinnan. Ta ut kvinnan. Jag tar ut kvinnan. Mario! Släpp mig!
Förklara dig. Förklara vad då? Det som är Molly säger. Jag försöker bara få ordning på hennes bräsch. Hennes bräsch. Det kan du bara glömma. Jag tror att med lite håll övning... käften. Hon... Du säger inte ett ord. Kan... Håll käften, sa jag. Den där bruden är helt hopplös. Det enda hon duger till är... Ja, du vet vad jag menar. Håll käften. Du tror inte jag kommer släppa upp det där stolpskottet på en scen? Dessutom blir det ingen premiär på den här teatern. Varken en vecka, en månad, ett år eller 150 år. Därför den här teatern, den ska rivas. Håll käften. Redan imorgon. Och ur askan ska resa sig den här fantastiska klenod som är mitt livsverk. Vet du vad det är? Håll käften. Calzone Boxing Arena. CBA. Du tar kontakt med Jonssons rivningsfirma så de kommer hit här med sina grävskopor. Nu. Uppfattat. Omedelbart. Tyst. Sammanträdet är avslutat. Det känns skönt att föra en fruktbar dialog med sina anställda. Så går det till i det nya Amerika. Det är det som kallas demokrati. Ah, signora Velli. Något nytt på kalsongfronten? Ja, men säg någonting då, människa. Jag kan inte. Jag har glömt hur man gör. Teatern ska rivas redan imorgon. Mina herrar! Nationen är i fara. Det är hög tid för oss att börja agera. Eller vad säger vi? Vi är långt in i andra akten. Vi har inte börjat agera än. Jag förväntar mig att var man gör sin plikt. Jag har inget annat att erbjuda än blod, svett och tårar. Och våra arvoden. Glöm inte våra arvoden. Gentlemen, this means war. Va? Vart då? Nej, inte var. War. Gå nu hem. Var och en till sin stad. Låt smida om era plogbillar till svärd. Enade vi stå. Tillsammans ska vi segra. Och kom ihåg. Det är inte kampen som är det viktigaste. Det viktigaste är att vinna. Och sedan förnedra våra motståndare. Befälet. Aj, alltså, vad fan? Ett ögonblick, boys. Jag är strax tillbaka. Jag ska bara in på mässen och ta mig ett järn. Två järn.
Hej. Jaha, ni som är från Jonssons rivningsfirma. Bra gubbar, sätt igång och riv. Ska rivas på order från Old Man River. Hey. Är det sant? Si, signorina. Teatern är min och jag vill inte ha den längre. Teatern är inte alls er. Inte förrän ni kan visa upp testamentet. Men det försvann ju med den där gamla virriga advokatstofilen. Nu är det mitt skuldebrev som gäller och det säger att teatern är min. Ja, spelskulder är hedersskulder, signorina. Heder? Ni har väl ingen aning om vad det ordet betyder? Jag förstår att ni är lite upprörd. Men ni ska veta att jag har lagen på min sida. Lagen? Ni har väl aldrig brytt er om lagen? Jädrans spagettitomte. Sa ni spagettitomte? Ja, det sa jag. Jag ska ta kontakt med min advokat. Det kallas för ärekränkning och det kommer stå er mycket dyrt. Men vad håller du på med då? Spaghetti tomte. Varför skriver du upp det? Så vi kommer ihåg det när vi stämmer vissa konning på ärekräck. Vadå? Ja. Spaghetti tomte, spaghetti tomte, spaghetti tomte, spaghetti tomte. Sluta med det, dessutom är inte sant. Jag äter aldrig spaghetti. Pizza tomte, pizza tomte, pizza tomte, pizza tomte, pizza tomte, pizza tomte. Hej! Sluta med det här larvet! Om ni inte omedelbart slutar med det här larvet, då kommer jag ta kontakt med diskrimineringsombudsmannen. Spaghetti tomte! Fan vad roligt! Hej! Måste jag hitta kapten Spoling? Ja, det måste... Nej, men det är jag! Jag är ju här! Fräckande Conny, han måste... Hjälp till! Ja, snabbare! Fräckande Conny! Där är ni ju! Min järnkapten! Ja, inte den blicken. Det är min favoritblick.
tycker om mig. Katten Sporing. Ja, men det är väl inte sämre karl när man kan ändra sig. Jag tycker vi två ska bli vänner. Ni och jag, vi skulle kunna göra storverk tillsammans. Det är fullständigt övertygad om, ja. Min store tabrelte, håll om mig. Närmre. Närmre. Närmre! Omöjligt om jag håller er närmre handen jag bakom er. Ja, det är min advokat. Jag gör ingenting utan honom. Ta bort honom! Ja, fy! Plats i korgen! Ja, kapten Spåning! Ja. Ja, det är inte alls som ni tror. Ser vad jag ser? Mrs. Chesterfield, varför kan ni aldrig lita på mig? Lita på er? Jag ser ju med mina egna ögon hur ni hånglar med den där människan. Våga inte kalla mig människa! Jävla hagga! Nej, det var kanske en liten överdrift. Ett litet billigt stycke hade passat bättre. Ja. Nå, kan man få en förklaring? Jag övade mig. Sa ni övade? Ja, det sa ni. Jag sa öva det. Och jag menade vartenda ord. Åh, Mrs. Chesterfield. My little honey baby darling. Mumsgumma. Jag kan inte börja mig förrän vi två gått i brudstol. Så att vi äntligen kan gå i brudsäng. Jag hoppas ni har brudsängarna så får vi göra det på köksbordet. Kattens bowling! Asch, kalla mig Albert. Albert! Är det så ni heter, Albert? Nej, men ni kan kalla mig Albert. Jag heter Wilbert. Jag tänkte vara anonym tills vi två har eklaterat vår förlovning i New Yorks allehanda. Ni får mig att rådna, kapten Spol, Albert. Jag ser det som ni rådnar. Jag trodde ni hade sluntit med läppstiftet. Heter det så? Sluntit. Åh, Lydia. Lydia? Va? Ni sa Lydia? Sa jag Lydia? Ja, gjorde ni. Vad märkligt, jag tyckte precis jag sa Patricia. Vem är Lydia? Ja, det är... Pappa. Okej då, jag ska förklara. Lydia var min första kärlek. Jag växte upp på en cirkus. Och där fanns det en kvinna som gjorde stor succé i hela Amerika som den tatuerade damen. Den tatuerade damen, menar ni att hon hade... Över hela kroppen! Och när hon bredde ut armarna kunde man läsa henne som en öppen bok. Maestro? Maestro? Lydia, oh Lydia, tjusande Lydia. Lydia, the tattooed lady. Text på varje plätt av kroppen. Ifrån tån och upp till knoppen. Lydia och Lydia, ett levande lexikon. Den damen har svaret på allt. På ryggen står slaget vid Waterloo. I svanken slut freden vid Brömsebro. Och om du har glömt var klusterna bor, kan man hitta Liv och Lydia. La la la. Ingen chans, det finns ingen vakans. Med full tecknad året om. Blir du ändå turist, kolla in hennes brist. Hon är allt för en encyklopedist. La la la, la la la. La la la, la la la. Åh, Lydia, åh, Lydia. Förtjusande Lydia. Lydia, the tattooed lady. När hon lossar kjolens linning blottar hon sin allmänbildning. Lydia och Lydia, fantastiska Lydia. Lydia har svaret på allt. Hon har mordet på Lincoln på höger ben. I armhålan Hamlet, en gripande scen. På baden står Hitler och hugger i sten. Man kan hitta allt på Lydia.
sina bröst har om Englands historia. Den släppar till drottning Victoria. Om man hittar helt rätt på mamsellen kan man lära multiplikationstabellen. La la la. När hon knäpper upp korsetten ser man hela Kansaslätten. Lydia och Lydia, fantastiska Lydia, den damen kan bjuda på allt. Under veckan i hakan syns Capitol Hill och ovanför knäna finns Buffalo Bill. Lära sig allting inte där till, för han gifte sig med Lydia, med sin Lydia. Han tar emot ert samtal så fort någon av honom är ledig. Ni har nummer 89 i kön. Jag trodde vi hade något ihop. Det hade vi också. Vi hade ju mycket ihop. Vi hade hela er kropp ihop. Uppifrån och ner. Det värsta var att ni hade benen ihop också. Det där hade jag tänkt ändra på, Captain Spooling. Nej! För sent, unga dam, för sent! Jag har fått ett fetare byte på kroken. Mycket fetare. Kapten Spooling, jag har letat efter er överallt. Ni också? Man verkar ligga bra till på dammfronten idag. Kära lilla vän, du ser ju helt uppriven ut. Jag har förfärliga nyheter. Don Carzone, han tänker riva teatern. Riva teater? Ja visst, han tänker bygga någon slags boxningsarena. Nej men det kan han väl inte? Jo, han har ju fortfarande skuldebrevet som genom rätten till teatern. Och testament har vi ju fortfarande inte hittat. En sån jävla typ! Åh, då var det bara fejk att jag skulle bli stjärna. I can give you anything but love, baby. Stig ihop, stig ihop, stig ihop, hopp! Asch, det var något, ja. Har ni hört nyheten? Ja. Vad är det med? Det är en glad nyhet, det är ju roligt. Tycker ni att det är roligt att teatern ska rivas? Och att här ska byggas en boxningsarena. Har du blivit galen? Jag tycker att jag minst sagt är egendomlig sinne för humor, unge man. Det är Calzone, han är tagen av polisen. Va? Ja, ja. Han har ju sagt till mig att de inte har en chans att bura in honom. Som helst bevis mot honom. Ja, men det finns det inte heller. Han har åkt dit för falsk deklaration. Oh! Men vadå? Calzone har väl aldrig deklarer? Aha! Just det. Och när de väl har honom inne kan de börja nysta i hans andra skumma affärer. Han kommer att få krypa in på många, många år. Oh! Calzone är ute ur leken! Ja! Skutan. Ja! Och vi kan fortsätta spela teater! Ja! Och vi kan ha vår stora premiär om en vecka! Ja, älskling! Den stora premiären! Hurra! Fantastiskt som man lyder av årets.
bambinos. Ett litet ögonblick här, mina damer och herrar. Nej, jävla boxningsarena. Aj, aj, aj. Aj, aj. Jaså, är detta ett sätt att välkomna sin herre från de fuktiga fängelsehålorna? Nej, nej, nej. De kalsorna burar man inte in så lätt. De kalsorna har kontakter. De kalsorna har så gott som varenda snut i hela New York på sin lönelista. Och de flesta skattmasarna också. Men fortsätt ni att fira med champagne. Det finns mycket att fira här. Till exempel att äntligen ska den där gamla teaterladan åka all världens väg. Nej! Mario, hur blir det med mig då? Frankly, my dear, I don't give a damn. Nej, den där repliken har snort från borta med vinden och den är inte ens inspelad än. Älskling! Kom! Åh, oh, herregud. Ja, ja, ja. Ja. En, a två, a tre, a fyra, a fem, a sex, a sju, a åtta, a nio. Det var nära ögat. Men Jimmy, han sprang efter för att dra upp det, men han hittade det inte. Han trodde strömmen hade fört bort det. Det stämmer, men inte riktigt som ni tror. Nej, men Rufus, nu måste du förklara dig. Jo, jag stod här. Nej, det var nog lite mer här. Eller möjligen här. Ja, alltså, din exakta geografiska position är ju inte nödvändig för berättelsen, så fortsätt du. Damn right, Patricia. Det spelar ju ingen roll om jag stod här. Eller här. Men det skulle förvåna mig om det var så långt borta som här. Rufus. Ja, kort sagt, jag följer ju ål och det är därför jag är lite sen. Nej, men ta det nu från början, är du snäll. Ta det i tur och ordning, farbror Rufus. Ja, lugnt och fint. Jo, ni förstår. När jag låg där i ån så kom det en kanot. Med en ungt förälskad porri. En sån där, ja, vad heter hon nu? En sån där som indianerna har i Kanada. Kanadensare. Ja, så heter hon visst. Jag är förbaskat osäkra farkoster. Ja, Rufus. Jo. Den unge mannen satt i akten med en mandolin. Och sjöng en kärlekssång för den unga damen. Förbaskat söt flicka förresten. Vadå? Så ni damp rakt ner i deras kärleksenäs? Nej, jag hamnade ju först i vattnet. Men ungdomarna hade väldigheten att dra upp mig. Ja, förbaskat hyggligt av dem faktiskt. Och sen, Rufus, vad hände sen? Jo, medan de där ungdomarna hade fullt upp att göra med att rädda den gamle advokaten. Ja, så tappade de ju kontrollen över kanoten. Kanadensaren. Ja, just ja. Vi greps av strömmen. Och fördes från den här lilla ån. Ut i den stora floden.
Den strömmen var ännu starkare. Och? Ja, vi hamnade på en ö. Ja, just det. Det var där jag hittade. Ja. Vadå? Ett gammalt fisknät. Och i fisknätet låg en gammal fisk. Och gissa vad som fanns inuti fisken. Vi har inte tid för några gissningslekar, Rufus. Vad fanns i fisken? Det här. Menar du att det är... Testamentet! Just det, testamentet! Ja, men vad står det? Ja, men läs, herr Rufus! Läs! Ja, certainly, certainly. Ja, just det, ja. Jag, Hector Chesterfield... Vid mina sinnens fulla bruk. Okej, okay, underlåt. Skit i det juridiska. Läs vidare. Ja. Min sista vilja är att The Central Park Theater efter min död ska tillfalla... Vem? Ska tillfalla min son. Nej, men Hector, jag har ju ingen son. Rätt så hade den gode Hector... Menar du att han hade en utomäktenskaplig förbindelse? Ja, det ser inte bättre ut, kära Patricia. Där ser du. Karar är inte att lita på. Gift dig med mig, Titti Patti. Ja, jag kanske inte mycket till karar, men en sak ska du veta. Jag kommer att vara dig evigt trogen varenda dag. Vad jag gör på nätterna är min sak. Gratulerar, Charlie. Här är mitt kort. Vi inom Ravelli, Ravelli, Ravelli och Ravelli har alltid varit lojaliteter där pengarna finns. Och just nu så lutar det lite hitåt. Ja, ja, det får bli som Hector ville. Ta ni väl hand om teatern, Charlie. Vad menar ni? Om jag förstår saken rätt så avsäger sig Charlie, det vill säga Mr. Chesterfield Jr., sin arvsrätt. Och i så fall vet jag faktiskt inte vem teatern går till. Menar du, Charlie? Menar du att jag... Jimmy! Eller att det inte kommer än. Precis. Just det där. Kära ungdomar, ta nu väl hand om The Central Park Theater. Är det redo sig nog?